Välkommen till del 5. Nu är det dags för lackering, så att jag ska inte hålla er längre. Vi börjar direkt. Mesta täckta, hoppas inte smitter in färg under dem, men jag kan inte göra så mycket bättre än så. Många kommer fråga vilken färg jag använder till det här projektet. Och jag använder mest motip. Det blir ju svart färg. Så har jag köpt lite silver för just framgaffeln. Jag hittade bara värmebeständig färg, silver. Men det funkar lika bra det. Och sen har jag även det Motips egna märke. Det heter Colormatic. Jag har att det är Motips egna. Och de funkar jättebra med de här. Det här är ju en grundfärg. Två komponents. Sen två komponents klarlack. Och just för att det är två komponents. Det finns en grej där i botten. Dra ut den, så aktiverar jag härdare. Och då har jag typ 24 timmar på mig att använda den här. Då blir det två komponent. Och det här är en komponent, men det är två komponent som, vad ska man säga, stänger in en komponentslacken. Så att det blir tåligt mot väder, vind, kemikalier och så vidare. Jag kanske köpte lite för mycket svart. Men får se om det räcker. Det borde räcka. Och jag har ju en stor grunder. Det är för ramen och alla delar. Och en stor klarlack. Och de här små är till för motorn sen. Motorn ligger där nere. Orörd, smutsig. Ska ta dagis sen när ramen är klar. Och där har jag nya däck. Om ni har sett mina guider. Så är det ju, har jag nya lager där i. Nya bromsbackar. Nya däck med slang. Så att de är i princip färdiga. Ska polera upp fälgkanten lite och putsa upp navet där inne. Alldeles smutsigt. Ja, alla hojar är ju täckta nu så att de inte blir smutsiga av färgdamm. Mitt garage är lite litet. Eller för många hojar. Ska försöka hänga upp lite grejer där så jag kan lackera. Lite grejer får ligga på MC-lyften. Som ni ser så har jag hängt upp det mesta här nu. Och det blev en hel del. Det blir lite trångt, men det får funka. Man får ta de lösningar man har. Ramen hängde upp. En liten uggla i taket där. Så att den är helt fri. Så jag kommer åt överallt. Gaffelbenen. Också en uggla där uppe. Resten av grejerna hänger i vattenröret som går där uppe. Funkar ju skitbra. Och sen ja, hängde det i takfläkten. Så att jag får se till att inte starta den. För då blir det... Härnäst blir jag ska ta lite silikonborttagning. Köpte jag på Jula här i Västerås. Här får jag få bort silikon från ytorna som ska lackeras. Jag tittar på något bra ställe för stängskärmen och tanken. Jag vill kunna komma åt under dem också. Så vi får se om jag fixar någon ställning på golvet här. Så jag kan försöka måla eller lackera det heter. Återigen, jag är ingen expert på att lackera. Jag är bara en vanlig amatör. Så att det får duga det blir. Så blir det inget bra och gör jag fel. Så nu blir det rengöra silikon, sen blir det grundfärgen, sen blir det vänta lite stund, lager till grundfärg, låta det härda, så blir det basfärgen, svart.
silver på de här. Och efter tankarna har fått, efter att tankarna har fått lite svart färg, så ska dekaler på den. Och sen ska allting klarlackas. Dekalerna ska klarlackas över. Hoppas det blir bra. Så att då kör vi! Nu är ett lager grundfärg på och färgen tog ju slut, så jag har beställt mer färg från Two Stroke. Det kommer förmodligen imorgon. Men som vanligt när man lackerar så kommer ju alla ojämnheter fram. Och så jag har fått spacklat lite, just när jag håller på att torkar. Det var en lite bula här, det var några hack här uppe. Och sen jag trodde att det skulle bli bra utan spackel där, men det vart för ojämnt. Så jag har fått spackla upp det där också. Men annars är det grundat. Jag ska, färgen tog i slut så dra, men inte helt färdiggrundad. Jag har fått slipa lite här också för att det var ojämnt. Så att för er kommer färgen komma om någon sekund. För mig har det gått en hel dag. Då har jag lagt två lager grund och sen har jag även slipat så att det känns jämnt och fint. Jag var tvungen att lägga på lite en annan grundfärg här för jag slipade lite för mycket. Så gick ner till metallen. Så fick jag använda en vanlig grundfärg som inte är tvåkomponents. Men det funkar lika bra det. Även här på ramen fick jag använda lite svart grund för att det hade missat. Och små burken jag hade räckte inte. Och det fanns inte mer att beställa från Two Stroke. Jag tror det var den sista de hade. Nu ska vi ha lite svart färg på. Så nu kör vi med det. Nu har de flesta delarna fått två lager svart färg. Så att nu ska det få härda tills imorgon. Just tanken, den har fått flera lager. Det är för att tanken är det som syns, så det är den jag vill ska vara som finast. Så jag vet inte hur många lager den har fått, men många. Så att den ska också härda tills imorgon. Och sen blir det på med dekaler. Och sen klarlack på alltihopa. Det ser väldigt fint ut. Så jag tror att det blir bra. Jag har inte fått några rinningar än. Och då har jag matat på rätt så bra för att det ska bli en glansig yta. Så imorgon blir det tvåkomponents klarlack.
Då är det dags för klarlack. Nu är dekalerna på och massa klarlack. Han är fortfarande lite vitaktig för att klarlacken inte har torkat den. Men det ser riktigt bra ut. Nu har vi tanken här borta. Även den är väldigt vit just nu. Men när klarlacken torkar så kommer det bli riktigt mörksvart, djupsvart. Det ser jävligt bra ut. Nu ska jag ge mig på någonting som jag aldrig gjort förut. Förut så har jag bara lackerat, klarlackat, lämnat det så. Men nu ska jag försöka göra som proffsen gör. Jag ska ta väldigt fint sandpapper. Jag har här P2000. Det finns ju finare att köpa, men det här var de fina som hade på Mekonomen. Så jag ska då matta ner klarlacken för att få bort alla ojämnheter. Och sen polera upp det igen med bilpolish. Det gör så att det ska bli en ännu jämnare och fin yta. Vi försöker polera upp det här och se hur bra det blir. Thank you.
Det första jag gjorde var bara lackrensning. Nu ska jag köra lite polish så om det blir bättre. Då tar vi på lite vax. Nu glänser det. Om ni kanske märkt så har jag en liten vit prick här. Ni kan gissa vad som hände. Mygga. Landade precis där. Där fick jag också en liten flugjävel. Inget jag kunde åt. Något jag får leva med. Det ger en karaktär om man säger så. Då var del 5 klar och jag har lärt mig väldigt mycket på det här med att slipa polera. Jag har aldrig gjort det förut, det varit över förväntan, jävligt bra. Dock gjorde jag lite rookie-misstag. Jag fick lite polerrosor. Jag hade inte den bästa polermaskinen, jag skulle haft det så här oscillerande. Men det är bra för första gången tycker jag. Och nu ser jag även alla små missar jag fuskade med under förarbetet. Det är lite smågropar här och där. De syns i en speciell vinkel mot ljuset. Och de hade jag missat totalt när jag gjorde grundarbetet med grundfärgen. Så att jag lärt mig att vara ännu mer noggrann på förarbetet. Jag tyckte att jag var det, men tydligen inte tillräckligt. Men det ser bra ut, helheten. Så jag är nöjd. Och i del 6 blir det montering av hojen. Början av det. Men jag kommer inte köra all montering av hojen på en enda del. För då blir det en jävligt lång del. Eller om jag snabbspolar allting. Då kommer ni missa hälften om inte mer. Så monteringen kommer säkert dela upp i både 6, 7, 8. Och om ni inte prenumererar på mig så tycker jag att ni ska göra det. Ni kan också följa mig på Instagram. Rexy_90. Rexy med 2 X. Och sen syns vi till del 6. Ha det så bra!